Hej och välkommen till SWOF-seminarium som handlar om gränsöverskridande samverkan. Jag heter Sanja Magdalenic och jag är styrelseledamot i SWOF, Svenska utvärderingsföreningen. Det är en stor ära att få välkomna en ikon inom utvärdering, hedersmedlem i SWOF, professor emeritus i statsvetenskap vid Uppsala universitet. Hjärtligt välkommen, Evert Wedung. Tack så hjärtligt, Sanja, för den där presentationen om mig. Jag är professor emeritus, alltså pensionerad professor i statsvetenskap, som du nämnde, vid Uppsala universitet. Och jag ska tala idag om utvärdering av gränsöverskridande samverkan. Jag är också gästlärare vid Linnéuniversitetet i socialt arbete, fortfarande Växjö-Kalmar. Och sen är jag också rådgivare vid universitetet i Brasilia, i Brasilien. Jag ska nämna en liten etisk sak också här som jag brukar säga i mina föreläsningar. Som utvärderare ska man ju vara väldigt, ska man ha hög etik, hög svansföring när det gäller etik. Ni får gärna använda de här PPT-bilderna, men ni ska vara noga med att ge referens. Ni ska alltid ge referens. Överhuvudtaget, även som utvärderare. Och ni ser, jag har också angett det längst ner på bilden, hur jag vill att den där referensen ska se ut. Jag tänkte börja med att visa den här bilden. Och jag ska säga allra först att när man ska börja tänka kring utvärdering, ska man inte börja tänka utvärdering. Utan man ska börja tänka policyn som man ska utvärdera. Man ska alltid starta i policyn eller programmet eller interventionen som man ska utvärdera. För att det är ju den som man ska förbättra lite grann, åtminstone på marginalen genom att man gör en utvärdering. Poängen är ju att utvärderingen ska komma till användning och därför ska man starta i policyn där din utvärdering då ska komma till användning för att åstadkomma en förbättring. Och det ämne som jag har idag, gränsöverskridande samverkan, det baserar sig på en policy som försöker komma till rätta med komplexa problem. Vi talar i statskunskap, eller snarare i utvärderingsgenren nu för tiden, om komplexa problem, komplicerade problem och enkla problem. Och i det här fallet, i mitt exempel här, så är det ett komplext problem som det handlar om. Tanken är så här att vi har en person i en svensk kommun. Om vi tittar längst till höger där, hon är arbetslös, den här människan. Och för att kunna bota det problemet så måste de gå till Arbetsmarknadsverket, alltså till Arbetsförmedlingen. Men samtidigt så har hon också som arbetslös då, pengar från Försäkringskassan längst till vänster. Det är en annan myndighet så då måste hon springa dit för att fixa med dem för att den där med pengar ska fungera. Men för det tredje har hon också ett tredje problem. Hon är också sjuk. Och då måste hon gå till landstinget för att landstinget ska, det är ju landstinget som fixar sånt där. Dessutom har hon ett fjärde problem. Hon är väldigt förtjust i narkotika och hon dricker för mycket alkohol. Och för att bota det så måste hon gå till socialarbetarna. Jag har kallat det socialtjänst här, jag tänker på socialt arbete som tar hand om sånt. Med andra ord, den här vårdapparaten då som vi har här i landet, den består av fyra grenar i det här fallet som man måste springa emellan. Vi kallar dem stuprör. Men det bästa för den här människan och kanske också för att komma till rätta med hennes problem, det vore om de här stuprören kunde samverka. Och den där, om de kunde samarbeta kring den här personen och hitta på en policy special skräddarsydd just för henne som gör att hon slipper springa från det ena till det andra. Och dessutom är det så att när hon är sjuk så kan, att hon är arbetslös
Det kan bero på att hon är sjuk. Och att hon är sjuk, det kan också bero på att hon dricker för mycket. Så det verkar som att hennes problem hänger ihop på något sätt. Alltså det föreligger, vad man säger i utvärderingsbranschen, interdependenser också mellan de här olika problemen. Alltså hon har fyra problem och de verkar på något sätt hänga ihop. Och allt det där talar för samverkan. Mellan stuprören, vi använder metaforen stuprör på svenska, och så vill vi åstadkomma då hängrör. Om ni tänker er längst ner på bilden där, så har vi de där cirklarna, det är den här människan där. Och så längst ner på bilden då har vi samverkan där mellan myndigheterna längst ner. Och lite högre upp i kommunen så har vi också samverkan mellan ledningarna för de här myndigheterna och så vidare. Det är horisontell samverkan i det här fallet, men det finns också vertikal samverkan inom varje stuprör för att få till den här policyn för den här personen. Det vill säga hon har en komplex problematik. Vad är ett komplext problem för någonting? Förr i världen sa man använde ett annat ord, man sa... Ja, jag kommer inte ihåg det där ordet nu som man använder, jag minns om en stund. Men nu för tiden säger man komplexitet. Att uppfostra ett barn, det är väldigt komplext. Det tar lång tid, kanske 20 år. Och det är många faktorer som korsar varann och det finns ingen uppenbar lösning hur man gör. Att åstadkomma ett slutförvar för utbränt kärnbränsle är också komplext. För det där förvaret, man måste förvara utbrända bränslet där i 100 000 år. Och som vi vet har Homo sapiens funnits i Europa eller Eurasien bara i 40 000 år, mellan 40 000 och 60 000 år. Så det är ganska tekniskt komplicerat på det sättet. Men det som gör att det är komplext, det är det att det är politiskt komplicerat det här. För folk vill inte ha ett sånt slutförvar i sin kommun. Och sen är det socialt komplicerat för att det är så farligt att syssla med för människor. Så man har alla de här komplexiteterna. Och som samverkar på något sätt. I mitt praktiska exempel då här om den här kvinnan som har fyra problem, så antar jag här att regering och riksdag i Stockholm har inrättat en policy för utsatta människor, hur de ska komma i arbete och minska sitt bidragsberoende och bli lyckligare. Och den policyn går ut på, nu ska ni samverka. Nu ska berörda myndigheter och brukaren själv samverka. Och det underliggande problemet, det är att människor har multiproblematik. De har fyra problem som de har samtidigt i det här fallet. Och målet för det här policyn då som man har kommit på i Stockholm är att de ska ut i vanliga jobb eller studier. Och det är kommunerna där nere som ska vara huvudman. Och alltså botemedlet ska vara gränsöverskridande samverkan. Jag ska säga några ord om det där med gränsöverskridande samverkan. Förr så sa vi nätverksstyrning och det säger vi än. Man kan säga horisontellt samskapande. Och på engelska kan man säga collaborative governance. Joined up government, sa Tony Blair en gång när han vann valet 1998 i Storbritannien. Han lovade joined up government. Co-production kan man säga. Man kan säga co-creation och man kan säga boundary spanning, co-creation, co-production och så vidare. Men poängen är att flera organisationer eller delar av organisationer på samma horisontella nivå ska samverka med varann och kanske med brukare också. Och adressater eller målgrupp, det är ju samma sak. De ska samverka horisontellt. Men måste också samverka vertikalt mellan toppen på myndigheten och ända ner till botten på myndigheten. Så det är både horisontell samverkan och vertikal samverkan. Och denna samverkan den går till i princip på det sättet att man ska byta resurser med varann. Materiella och immateriella resurser. Eller så lägger man sina egna resurser som myndighet i en gemensam pott. Så att alla fyra myndigheter lägger pengar i en pott som man ska använda gemensamt då för att åstadkomma att den här människan kommer i studier eller i
arbete. Men samtidigt fortsätter de här fyra myndigheternas vanliga verksamheter som förut. Det vill säga, det är något provisoriskt över denna gränsöverskridande samverkan, för att sjukvårdsapparaten ska ju fortsätta på vanligt sätt med sina kirurgier och sina operationer och så vidare. Och på samma sätt Arbetsförmedlingen ska ju fortsätta som vanligt med sitt. Så det här är på något vis vid sidan av som denna gränsöverskridande samverkan för det mesta äger rum. Här har jag angett de viktigaste egenskaper som finns hos interventionen i det här fallet, policyn kring den här policyn i Stockholm och policyn kring den här individen på kommunnivå. Vilka egenskaper som finns hos en sån här gränsöverskridande policy. För det första så handlar det om komplexa underliggande problem, som jag nyss sa. Många problem samtidigt. Och så beroenden, interdependenser. För det andra så har den en inriktning, den har en direktionalitet. Jag tycker man kan säga det på svenska, på engelska säger man just om det här directionality. Men direktionalitet är väldigt bra på svenska, det är lätt att uttala och sådär. Det ska finnas ett långsiktigt mål för sån här gränsöverskridande politik. Och i det här fallet är ju målet, du ska komma ut i arbete eller du ska komma ut i studier. Men det där målet det ska vara, för att det här ska fungera, så ska det vara paraplyliknande, brukar jag säga om det här. Det vill säga, det ska rymmas väldigt mycket under det där målet, utan att man måste överge målet. För att det ska ju ske någon sorts kreativ verksamhet här när man kommer på den här gränsöverskridande policyn som ska föra den här människan ut i arbete. Och det som ska göra grejen, det är denna samverkan, denna samproduktion, detta samskapande. Det är detta gränsöverskridande som ska åstadkomma den här förändringen. Det är så man tänker. Och den sker, anser jag då, för det mesta i projektform vid sidan av linjen. Därför att sjukvården måste ju fortsätta på sitt vanliga sätt, men samtidigt så ska man ju samverka kring den här individen. Så därför lägger man det som ett projekt vid sidan av linjen. I många fall så finns det också en områdesorientering i den här politiken. Den kan vara, ja, jag ska komma in på det sen, vad jag menar med det, men de där fem egenskaperna tycker jag själv är de viktiga. Och som sagt, när man ska göra en utvärdering ska man starta i policyn. Man ska ta reda på vad är det som kännetecknar policyn. Ja, det är det här. Den ska ha en långsiktig inriktning, en direktionalitet, några breda mål att sträva mot. 2a, målet måste tillåta diskretion eller manöverutrymme. Det ska vara paraplykaraktär. Och målet i det här fallet var individer i utsatthet ska komma i arbete eller studier. Men det kan vara ett annat mål, till exempel skapa jämställdhet mellan män och kvinnor. Eller det viktigaste målet just nu har att göra med denna transformationspolitik, denna omställningspolitik av klimatet som man håller på med. Och då är ju målen där att man ska fullfölja de här FNs utvecklingsagenda där, GDA. De där 2030-målen. Och det är ju paraplymål verkligen, så det bara skriker om det. Men poängen är faktiskt, och det pågår ju här i landet nu, och det är det också som driver utvärdering framförallt här i landet nu. Det pågår alltså gränsöverskridande samverkan i regeringen, i myndigheter, mellan professioner och så vidare, för att åstadkomma denna transformation. Jag ska upprepa här vad det här med gränsöverskridande samverkan då innebär. Det är en speciell typ av offentlig politik. Det är till exempel inte en sektoriell politik som skolpolitiken eller jordbrukspolitiken, utan den är gränsöverskridande över många sektorer. Och det är gränser mellan myndighet och myndighet, horisontellt eller vågrätt. Myndigheter ska överskrida sin gräns och jobba ihop med andra. Det är gränsöverskridande genom att olika professioner ska jobba ihop. Ekonomer, miljövetare, förvaltningsforskare och så vidare. Det kan handla om budgetområden. De här fyra myndigheterna som ska bota den här kvinnan har ju budgetområden.
Och de är ju inriktade speciellt på sjukvård, arbetslöshet och så vidare. Och nu måste de delvis skruvas om de här, så att de också sysslar med att bota den här kvinnan. Och det där är inte så lätt, men det ska ju ske då genom samverkan. Så samverkan kan handla om att samverka över budgetgränser. Det här är väldigt viktigt faktiskt, det jag säger. För det finns inget som är så svårt att ändra som budgetgränser i offentlig förvaltning. Sen kan det vara att myndigheten ska samverka med civila samhällsorganisationer. Och som myndigheten ska samverka med akademia, med universitet och högskolor, väldigt vanligt. Det där är horisontell samverkan hela tiden, för de befinner sig på samma horisontella nivå. Kanske kommunnivån, eller statsnivån, eller regionnivån, eller FN-nivån, eller sånt där. Men sen ska de också samverka, gränsöverskridande samverkan innebär också att man överskrider gränser vertikalt. Mellan EU, det globala, det nationella, det kommunala, det subkommunala, till exempel skolor i subkommunala områden och så där, ska överskrida gränser till andra skolor och så vidare. Och även gränser uppåt till skolförvaltningar och så vidare. Så att det är en svår grej det här. Jag tycker själv att det är ett komplext problem. Den sysslar med komplexa problem. Och politiken för att komma till rätta med det är också väldigt komplex. Den ligger vid sidan av linjen för de här fyra myndigheterna. Det är en projektifiering och den pågår i högsta grad i offentliga sektorn idag. Till exempel allting som kommer från Europeiska unionen, från strukturfonderna, kommer i form av projekt, vill jag påstå. Och jag vet under förra programperioden då, som slutade 2020 i Finland, så var det alltså 20 000 projekt som pågick vid sidan av linjerna i alla möjliga myndigheter. Och i Sverige då, som är dubbelt så stort, var det väl kanske 40 000 projekt. Det är en enorm projektifiering via EU-stöd. Och vad är då ett projekt för någonting? Ni vet, ni som läser mina skrifter vet att jag älskar definitioner. Så jag har naturligtvis en definition på ett projekt här. Ett projekt är en organisation faktiskt. Den ägs av någon annan organisation. Den ägs till exempel av Arbetsmarknadsverket som tillsätter ett projekt. Och projektet är en organisation som ägs av Arbetsmarknadsverket, som fungerar vid sidan av denna organisations ordinarie linjemaskineri. Det har jag varit inne på flera gånger. Den är tillfällig. Man tänker att ett projekt inte ska vara för evigt. Ibland finns det exakt ett slutdatum, men den är tillfällig. Och projektet ska lösa en speciell uppgift. Till exempel åstadkomma en policy för att få den här personen i arbete eller i skolning. Och den tilldelas egna resurser för detta. Det behöver inte vara pengar, det kan vara arbetstid från de här fyra myndigheterna. Att tillåts på 10% kanske någon person i alla de här fyra myndigheterna att samverka kring den här personen. Och jag har någon referens också till den här definitionen av projekt. Jag har skrivit en uppsats som handlar om BICVA-modellen år 2021. Så där finns den där definitionen. Sen har den ganska ofta, den här gränsöverskridande politiken, den har en områdesorientering. Jag ska inte säga mycket om det, men om vi tar den nationella regionalpolitiken till exempel, den täcker enbart geografiskt utpekade stödområden. Eller mitt bästa exempel som jag själv har forskat på, det var storstadssatsningen 1998-2006. Eller låt oss säga alla dessa satsningar för att få invandrare integrerade. Eller utsatta människor som man kallar nu för tiden integrerade. De har den här områdesorienteringen och de har den här projektformen och de har den här typen av politik som jag kallar för gränsöverskridande samverkan. Hela köret där. Och motsatsen är sektoriell politik som bara handlar om en sektor, till exempel lantbrukspolitik, skogspolitik, skolpolitik, utbildningspolitik och så vidare. Så det finns ibland en områdesorientering.
Det var politiken det här, och man ska ju börja i den förda politiken, menar jag, när man tänker utvärdering. Så nu kommer jag till utvärderingen då, utav den här förda politiken. Och då har jag lagt till 4 saker här som kännetecknar utvärderingen av den. För jag menar den här politiken då, som de här 4 myndigheterna försöker utveckla kring den här personen som har 4 problem, den ska ju också utvärderas. Och den utvärderingen är också då i projektform. Vid sidan av det där projektet som själva policyskapandet är, så att säga. Så här får vi ett projekt till. Det här är ju inget nytt, för alla utvärderare vet ju att utvärdering kommer för det mesta som ett projekt. Och det intressanta med det här projektet här, just i gränsöverskridande politik, att huvudpoängen med utvärderingen, det är lärande för utveckling. Det är learning for development. Det är utvärderingens övergripande syfte. Promotion säger man ibland, ibland säger man bara lärande. Men enligt mig så finns det 2 viktiga syften för utvärdering, och båda innebär lärande. Lärande för utveckling och lärande för kontroll. Det huvudsyftet här vid utvärdering av gränsöverskridande politik, det är lärande för utveckling. Det vill säga, utvärderingens roll är att vara med och göra interventionen bättre och bättre. Små tuppfjät framåt hela tiden. Man letar fel och brister och sådär, men inte i syfte att sätta dit de här personerna som jobbar med det, utan i syfte att hjälpa dem framåt. Det är så viktigt det här att den här personen kommer i skolning eller i arbete, så att vi måste få till någonting här via denna samverkan, och det ska utvärderingen hjälpa till med. Som vi alla vet i den här publiken är ju det att utvärdering kan också vara för kontroll. Det som jag kallar för lärande för kontroll, eller accountability på engelska. Jag ser jag stavat accountability fel där, men ni förstår vad jag menar. Och den måste alltid finnas också. Den måste finnas även i den här gränsöverskridande politiken. Men jag menar att den ska skötas så separat. De ska inte mixas, de där 2, i princip, tycker jag. Det är liksom mitt första bud på det här i alla fall. Därför att blir det för mycket kontroll i sådana här grupper som ska åstadkomma någonting nytt, då struntar man i att utveckla. Då blir man så desperat. Ja, ni bara håller på att kontrollera mig. Då skiter jag i det här. Då tänker jag inte jobba, för det är så slitsamt att jobba för utveckling. Så då tänker de här människorna som sitter i det här projektet och ska jobba kring den här personen. Ni får tolerera misstag som man gör. Det är så svårt det här. Det är ett komplext problem som vi försöker lösa. Håller ni på att kontrollera pengarna, hur de kommer till användning hela tiden, så då lägger jag av. Men det måste finnas kontroll, menar jag, därför att det är medborgarnas pengar. Men den ska vara separat, menar jag. Det där är en sak vi kan diskutera sen. Det var det 6:e villkoret. Och det 7:e villkoret är att interventionen ska vara inflätad. Nej, utvärderingen ska vara inflätad i interventionen. Inflätad är mitt eget ord. Jag håller föredrag flera gånger om det här med inflätad utvärdering i SVUF. Jag tror första gången var 2015 eller 2014. Och jag har letat ett ord på engelska för det. Och jag tenderar att kalla för braided evaluation nu för tiden. Jag tänker på de här flätorna som kvinnor kan ha, eller rastafarians kan ha, vet ni. Män kan ha sådana där hårflätor. På samma sätt ska utvärderingen vara inflätad i interventionen. Det här låter ju chockerande. Ska inte utvärderingen vara oberoende? Nej, den ska inte det faktiskt. Lärande för utvärdering, för utveckling, då ska den vara inflätad. Jag pushar det här ganska hårt, därför att folk i Sverige gärna, de tror att all utvärdering handlar om kontroll bara. Och det ska finnas kontroll i det här, men huvudgrejen här
i gränsöverskridande politik för förnyelse, när man ska komma på någonting som inte fanns förr. Till exempel den här transformationen av Sverige som pågår nu, den här omställningen där vi måste ha nya typer av bilar och nya typer av drivmedel och sånt där. Då ska utvärderingen av det vara inflätad. Det vill säga, till dels ska de som utför utvärderingen också vara de som utför själva förnyelsearbetet. Och det finns en stor fördel med det för utvärderingen. Och det är ju det att de här som kommer och ska göra utvärderingen, de har redan materialet. De kan redan situationen. Och de kanske vet också var problemen ligger. Så de kan omedelbart peka på problemen och säga att det måste vi rätta till. Och då kan utvärderaren då, det ska ju finnas en oberoende utvärderare också i det här då, kanske som ordförande. Då kan hon då säga till på en gång i de där fyra myndigheterna. Här finns ett problem som vi måste undanröja, som vi har kommit på i den här utvärderingen, för att vi ska kunna gå vidare med denna gränsöverskridande samverkan och så vidare. Det vill säga, utvärderingen ska vara inflätad, braided. Det finns andra ord på engelska, plated, nested. Jag har sett ordet nested en del använder. Den sista punkten här om gränsöverskridande utvärdering är att den ska vara löpande. Det vill säga att den ska vara kontinuerligt pågående. Det ska inte vara det där att man gör den i mitten av projektet och att man gör den på slutet kanske, utan den ska vara pågående hela tiden. Och det är ju den här idén som faktiskt EU hade i den förra programperioden. Nej, jag tror det var en programperiod som slutade 2014. EU har ju 7-åriga programperioder, vilket är ganska intressant. För då hinner effekter uppträda och sådär. Men de hade då idén att det skulle vara ongoing evaluation, sa unionen. Alla de här 40 000 projekten som pågick i Sverige skulle utvärderas ongoing. Och det är det jag menar här. Den ska pågå egentligen hela tiden. Ja, jag ska förklara lite mer det där med inflätad eller braided. Personer som implementerar interventionen ska också utvärdera den. Det vill säga, det blir självutvärdering eller egen utvärdering. För det andra, informationsinsamling för utvärderingen sköts av brukarna, klienterna och frontbyråkraterna som sitter då i utvärderingsgruppen också och jobbar med utvärderingen av den. Så att informationen man behöver, men det kan ju behövas extra också, den ska de som jobbar med saken också förse utvärderingen med. Och upplägg av och fynd genom utvärderingen kan på det här sättet rapporteras tillbaka kontinuerligen löpande till de personerna som sysslar med implementering av den utvärderade interventionen. Det blir detta ständiga förbättrande. Det är ju egentligen en idealsituation som man tänker sig den bästa av alla världar. Är det här den bästa av alla världar? Nej, det är mycket problem med det här. Men ändå, jag pratar på den här korta tiden hur det idealtypiskt är tänkt att gå till. Den ska vara löpande, ja det förstår ni, ongoing, kontinuerlig, ständigt pågående. Den ska inte vara som man hade förr i EU, midterm evaluation och end of pipe evaluation, en på slutet och en i mitten. Nej, den ska vara kontinuerlig. Vad handlar då själva utvärderingen om, själva innehållet i det där? På den här punkten tar jag gärna emot synpunkter från åhörarna sen. Men jag har satt upp några saker här som jag tycker den här självvärderingen då ska handla om. Den här utvecklande utvärderingen. Till exempel det nationella målet. Få folk i arbete eller studier. Är det där tillräckligt precis det där? Vad innebär det målet? Alltså diskussioner, tänkande, deliberationer, varför inte? Deliberationer i den här utvärderingsgruppen om det nationella målet, så att man förstår vad det går ut på. Det där långt bortliggande målet. Och kanske också att man preciserar mellanliggande mål och omedelbara mål för att nå dit. Men det kan vara reflektioner kring målet. Och
i brukarnas fall då, jag tänker mig ju då i det här exemplet jag har att brukaren ska delta tillsammans med personer från de här fyra myndigheterna i den här gruppen som håller på att utveckla en policy för att brukaren ska förbättra sig. Och hur den där policyn ska se ut då, det måste ju vara ett ständigt diskuterande om det där i den här gruppen. Och kanske framförallt på punkten två här, diskutera fram insatser som varje deltagande myndighet ska bidra med. För att i det här fallet tycker jag är det nog inget utbyte av resurser mellan myndigheterna, utan det är det här att de lägger sina resurser allihop i samma pott. Det var den andra varianten av det där vad gränsöverskridande samverkan handlar om, som jag nämnde i början. Här lägger man sina resurser i samma pott. Och vad kan varje myndighet bidra med på den här punkten? Det kan man ju diskutera i den här utvärderingsgruppen. Och då kommer man ju ofta på den sista punkten här, att olika myndigheter har ju olika interventionsteorier. Jag tycker nog man kan jobba med interventionsteorier hos de här fyra myndigheterna, för de har väl, de kanske inte har bara en, det kanske finns flera i varje myndighet. Men den där interventionsteorin då, den kanske måste skruvas på i det här fallet för att man ska kunna klara den här samverkan. I varje fall måste man klarlägga vad i interventionsteorin som hindrar samverkan med andra. För man vill få bort dessa hinder för samverkan, för att det är ju i alla fall samverkan som är grejen. Det är det enda vi har kommit på i västerlandets offentliga politik som kan föra det här framåt, tycker jag. Eller det viktigaste när det gäller stora avseenden. Och Sverige är ju nästan världsrekordhållare på det här med samverkan. Fast utvärderarna kanske inte tänker på det i första hand. Men vi har det ju nedlagda i våra statens offentliga utredningar där alla ska vara med. Varenda intressent, varenda stakeholder sitter med det för att man ska komma på någon ny politik och utvärdera den gamla. Så vi har det ju redan i det där. Men det gäller att man kan samarbeta. Och det gäller att få bort hinder för samverkan. Ja, upptäcka och anpassa regler hos samverkande parter som hindrar samverkan. Budgetregler till exempel som hindrar att pengar används för samverkan. Reflekterande kring det långt bort liggande målet och att det finns flera interventionsteorier. Ja, till sist då, det här är min summering här. Dels vad den gränsöverskridande politiken kännetecknas av. Och här är jag ute efter då typ av intervention. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Det är ett komplext underliggande problem. Den har en inriktning långsiktigt. Det är gränsöverskridande samverkan mellan olika myndigheter och så vidare, civila samhället och så vidare, uppåt och neråt. I projektform vid sidan av linjen, eventuellt en områdesorientering. För det andra, egenskaper hos utvärderingen av denna intervention. Den kommer i projektform. Det handlar om lärande för utveckling, mycket mindre än lärande för kontroll. Men lärande för kontroll måste finnas också. Den är inflätad i interventionen som ska utvärderas. Och den sker löpande. Den ska ske löpande, det vill säga kontinuerligt pågående. För att man ska lära sig så fort som möjligt och undvika misstag och så vidare. Jag kan faktiskt avsluta med en bild som ser ut så här. Det här är min sista bild här då, som jag tänker, som handlar om själva föredraget. Jag skrev en uppsats 2010-2012 som ni ser hänvisad till här längst ner, som heter Four Waves of Evaluation Diffusion, och som täcker, tycker jag, fram till 2010 då, som täcker utvärderingsfältet från 1960 ungefär fram till 2010 ungefär. Och jag vill nog påstå i den atlantiska världen i vart fall. Alltså jag menar då Västeuropa, ungefär EU, och så menar jag i varje fall Nord och Sydamerika, fast jag har upptäckt också att det finns vissa drag i den här, i de här vågorna som finns i Brasilien också. Men den första vågen, den sa utvärdering ska vara science.
Utvärderingen ska skötas av professorerna. Den ska vara science-driven. Det ska vara experiment, randomiserade, kontrollerade experiment som ska göra grejen. The academic man ska göra utvärdering. 1970 ungefär så kom det en protest emot det där. Nej, nej, nej. Den ska vara demokratisk, sa man. Den ska inte vara akademisk. Den ska vara demokratisk. Det är vanligt folk som ska göra utvärdering. Det är inte the academic man, utan det är liksom the common man, the man in the street. Och vanliga myndigheter och sånt ska göra det. Så ska den vara dialogorienterad, den ska inte vara science-driven. Det är dialog, det är det som är det viktiga. Prat, dialog, rationalitet, rationella samtal. Och så kom den tredje vågen. Nej, det där är för mycket skitsnack. Den där science-driven, den är för högt upp i det blå. Den här dialogiska, det är bara prat, prat, prat. Nej, nu måste vi se till att spara pengar. New public management. Nu ska vi ha value for money. Nu handlar det liksom om pengar. Nu ska det sparas pengar. Value for money, value for money. More bang for the buck, more rubel for, more rubble for the rubel, sa sovjeterna. Och så kom den fjärde vågen som finns. Den tredje finns nu, den andra finns också nu. Den första finns också, för de har en tendens att bli kvar som sediment. Och så den fjärde vågen som i högsta grad lever nu i staten. Ni måste ta reda på effekterna långsiktigt av den här politiken vi för nu. Ni måste skärpa er, säger Riksrevisionsverket och alla myndigheter. Till andra myndigheter. Ni måste ta reda på med evidens vad det här leder till, säger de. Och så har vi den femte vågen då som pågår nu. Dit jag räknar gränsöverskridande samverkan. Eller det gränsöverskridande samverkan som är liksom huvudtanken där. Och den kallar vi i utvärderingsbranschen nu för New Public Governance. För att skilja den från New Public Management som är någonting annat. New Public Management, det är value for money. Om jag säger det enkelt, spara pengar. New Public Governance, det är att komma på någonting nytt. Och pengar spelar inte så jävla stor roll. Det här måste vi göra, tycker man, i det här, om det här med jordens omställning och så där. Va? Pengar spelar mindre roll. Det är klart det ska finnas med och det ska vara accountability med. Men för det mesta utvärderandet i New Public Governance, det sker genom gränsöverskridande samverkan och inflätad utvärdering och löpande utvärdering och så vidare. Ja, det där var slutet. Jag har lagt några verk också här om mig själv på slutet. Nils Hertling och jag skrev en översikt över gränsöverskridande samverkan i den här boken, Den utvärderingstäta politiken. Vi kallade för nätverksstyrning på den tiden. Och så har jag den här boken om brukarutvärdering, brukarnas involvering. Det är ju inte gränsöverskridande samverkan, men det är lite intressant det där att brukarna ibland, att vara brukare ibland, det kan betecknas att man har en kompetens. En alkoholist har en kompetens. En narkoman har en kompetens. Hon kan bli anställd av kommunen för att bota andra narkomaner och andra alkoholister och så vidare. Det är lite intressant det där med brukartänkandet. Och så har vi den här implementeringen, politik och förvaltning. Där finns det ett kapitel om olika policyer. Sektoriell politik, gränsöverskridande politik och så vidare. Det är kapitel 2 i den där boken där ni kan läsa lite mer om det här. Ja, med dessa ord så avslutar jag det här och så lämnar jag golvet öppet för diskussioner. Så jag får höra lite synpunkter på det här jag har sagt. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Hej då! Stort tack, Evert, för ditt föredrag. Och tack för att ni har tittat. Jag hoppas att vi ses framöver. Hej då!